kort då. God morgon. Idag ska vi springa på en karta som heter Seleukia. Det är en karta uppe på ett berg med stora branter runt. Jäkligt häftig skit. Jag vet inte riktigt vad det är för typ av träning, men det får vi se. Om man kommer ner på kanten är det jäkligt kuperat, men uppe på är det inte jättekuperat. Terrängen är väldigt, jag tycker det är väldigt häftigt. Det är så här ruiner, så en gammal ruinstad uppe på det här berget. Och det är jättesnabbt löpt på de flesta ställena, eftersom det är som gräsmattor. Och sen emellan där så är det stenpartier. Nu är det dags att äta frukost och göra sig i ordning så jag hinner till bussen 8:45. Tillbaka från passet. Det visade sig att det var jävligt jobbigt idag också. Den andra träningen blir en nattträning på Sorgen, alldeles här intill. Men innan det så ska jag och några till åka in till Side för att shoppa lite. Framförallt åka till turkiska Ullared. Men innan det så är det dags för att hänga upp lite kläder och sen ska jag sola ut. Den här är så, det är ju Nigeria. Den här är ju aspopulär. För den är så jävla cool. Den är ju snygg. Den är fan mäktig. Den här är ju kostad lite. Ja, kanske. Ja. In sizes. ML. Hemma, I think. How much? Nu har jag varit och handlat här i Side ett tag. Och än så länge har jag köpt en fotbollströja. Paris Saint-Germain med Mbappé på ryggen och ett par tofflor för ungefär 150 kronor. Så jag har sparat jävligt mycket pengar. Nu är jag på väg till turkiska Ullared. Hoppas på att göra några bra deals där. Sen är det dags att jogga hem och ladda upp för kvällens snabba pass. Jag har köpt en tröja då. Har du inte köpt den? Ja, det kan man ju säga att jag har. Kolla. Jäklar. Nu var det färdigshoppat. Det är dags att springa hem. Jag vet inte riktigt hur långt det är, men jag uppskattar att det är ungefär 7 km tillbaka till hotellet. Vi får se helt enkelt. Men efter den här joggen är jag ju antagligen mycket piggare. Då kommer jag kunna springa riktigt fort ikväll. Jag har just nu 4:57 pace. Jag är fortfarande riktigt lugn i andningen. Ni vet anledningen är
de här små rackarna. Zoomstreak LT4. Man flyger fram i de här skorna. Bilisten är fan dum i huvudet. Här har fan mött 3 bilar som åker mitt på cykelvägen. Måste fan ha ögonen på vägen hela tiden för att inte bli överkörd. Glöm inte att gilla och prenumerera. Tack. Glöm inte att gilla och prenumerera. Tack. Glöm inte att gilla och prenumerera. Tack.